Hej på er. Idag är det en ny julkalender igen. Vi kör igång. Ja, hej och välkommen till Backbanders YouTube. Idag slipper ni se mig. För jag tänkte jag skulle visa det här som jag har pratat om i ett flertal filmer med Inkscape. Det här att rita i. För den som är intresserad. Så det är ju helt gratis att ladda ner det här programmet. Och när man öppnar det då ser det ut på det här viset. Så det jag brukar börja med är att gå in här på arkiv och dokumentegenskaper. Och där står det i det här fallet nu A4. Orientation, det är stående och så finns det liggande kan man välja där då. Om vi säger att jag tar liggande nu den här gången. Så har vi, då vet vi att det här är ett A4-papper med liggande. Och sen om vi tar den här pilen nu. Vi har ju, om man rullar på mushjulet, då åker bilden upp och ner. Håller man in shift så åker han åt höger och vänster. Håller man in kontroll och rullar på mushjulet, då zoomar man så här. Man zoomar där muspekaren är. Man kan zooma in i det där hörnet. Så man rullar på musknappen och håller in antingen då shift åt höger och vänster. Och om man bara rullar så går han upp och ner. Och om man håller in kontroll så zoomar man. Det där lär man sig när man får hålla på en stund. Men ja, vi har ju i alla fall hur som helst en massa ikoner. Och det här går att ställa in. Det är inte säkert att det ser exakt lika ut. Men ja, det är snarare. Det finns ju liksom, man kan ändra menyer på vad man vill visa här. För det finns oändligt mycket. Men vi får väl börja med något enklare variant. Vi har till exempel fyrkant här. Då klickar man bara på den. Sen ritar man en fyrkant. Och då står det här nere till vänster linje svart 1,0 i det här fallet. Ingen fyllning. Vid svart där det står 1,0 där kan man högerklicka och så kan jag välja att jag vill ha 4 mm linjer. Istället då blir det en tjockare linje om man nu vill ha det. Eller tunnare eller hur som helst. Det här är 0,5 nu. Men vi har väl 1 mm då. Och sen om man klickar på ovanför fyllning. Ingen står det här. Då klickar vi svart fyllning här också. Och när vi har den ifylld då kan vi ta till exempel röd istället. Så blir det röd. Eller gul eller grön eller vad man nu vill ha. Så ja, då kan det få vara på det här viset då. Sen tar vi på den här pilen, då kan vi markera hela den här. Och vi kan stretcha ut den. Så här på olika ledder. Vi kan dra ut den över hela papper om vi så vill. Så där. Eller så kan vi markera den, så står det storlek på den här. Och nu har jag satt det i millimeter. Det kan man ändra också till centimeter om man nu vill ha det. Men vi säger nu att vi tar den där 200 gånger 150. Då är den så stor. Och sen markerar man det här nu och flyttar den dit man ska ha. Och klickar man en gång till så kan man snurra på den så här. Till exempel. Och sen kan man backa på det här om man gör något fel. Så kan man backa tillbaks där. Eller framåt. Så det är ju väldigt bra när man gör något misstag. Ja. Sen har vi ju till exempel. Det är ju samma sak med en cirkel. Här blir det en cirkel nu. Och då du kan ju få en lite oval så här. Som vi kan göra en oval. Och sen om jag klickar på cirkel här och håller ner kontroll.
då kan jag göra en helt rund cirkel. Om jag drar liksom snett neråt så här. Jag kan göra, då fastnar han liksom i vissa, men så här, snett neråt här så blir det en helt rund cirkel. Och nu när den är markerad, ja då kan man ju byta att den ska vara till exempel röd inne. Och den där markerar man och han ska vara blå. Så det där kan man hålla på och greja lite med. Och sen är det ju som så här då, om jag bara ritar en cirkel här bredvid. Eller en rektangel här. Här. Och så tar vi bort fyllningen i den. Ta bort fyllning. Då är det här ett objekt nu. Den här rektangeln. Men om vi då går upp till, ja, medan det är ett objekt här, då kan man ta i den här, ni ser det, ursäkta, två fyrkanter här och en rund här. Då kan man dra ner den där, då får man avrundade hörn. Då kan man få lite avrundade hörn som sagt. Men det är fortfarande ett objekt. Och det får man skilja på så småningom. För om vi tar det här objektet så är det liksom nu en fyrkant med rundade hörn. Men om vi tar objektet där markerat och så klickar vi på slinga här uppe och gör objekt till slinga. Då syns det inget speciellt förrän man klickar på den här knappen här under. Editera slingors noder. Och sen markerar vi den där. Då ser vi att då har det blivit punkter här. Då är det liksom en enda linje som går runt. Och då kan man helt plötsligt ändra på de här. Vi kan till exempel ta den här och böja ner den så här. Och böja upp den där. Och klickar man här så kommer det handtag fram så man kan ändra på dem. Ja, så här som ni ser. Hur som helst. Och modifiera alla möjliga former. Och då är det ju en sån här linje som består av en massa noder. Och dessutom kan man ju ta till exempel, om man markerar den där noden, då har vi alla noderna vad man kan göra här uppe. Om vi nu vill jobba med den där till, här står det ju automatiskt mjuka. Då mjukar liksom ut kurvan där. Så vi kan markera alla de där och göra den där mjuka. Då blir det så här. Men vi kan fortfarande modifiera och dra lite så här. Eller så kan vi göra en, ja vi kan ta den här runda nu då. Och dra ut den så här. Och sen gör vi den till en spetsig nod. Markerar den och så trycker vi på den där. Ja, då kan man liksom dra ner den på det här viset. Så han blir så där. Väldigt vass liksom. Om man nu ska rita en delfin eller vad man håller på med. Så där kanske någonting. Om vi nu skulle skapa en underlig delfin. Men man kan alltså dra i de här handtagen och modifiera och göra om dem till runda och lite hur som helst. Så det får man som sagt prova sig fram. Och vill man ha dit någon extra nod så här, ja då dubbelklickar man bara där. Då kan man dra ut den där också och ställa om. Om det nu skulle bli en, ja då skulle vi vilja ha en där vass. Och så kan man vrida ner en där så är det kanske nästan en haj istället. Men ja, det där kan man experimentera med. Det är väl det enda som man, för det finns oändligt mycket att göra. Sen har vi naturligtvis text. Vi skriver här bara en
svart. Så. Och den kan man ju markera. Vi tar bort den där. Nu är det den där vi ska ha. Nu drar vi ut den utanför så slipper den där störa. Och vi kan dra ut den så här på olika ledder. Och placera den hur man vill. Och nu är ju det här är också ett objekt. Texten är objekt. Men om man tar och gör om det där till... För det första är det ju alltihopa är ju ett objekt, hela den här texten alltså. Men om man klickar på den där och sen på objekt tror jag väl där och avgruppera, då tror jag man får fram den här. Nej, det fick man inte. Är det på dela upp kanske det kan vara. Nej, inte det heller. Eller, ja, men då gör vi en till slinga först då. Den där, och så gör vi om texten till en slinga. Då om man tittar på de här noderna så har det plötsligt blivit noder av de här bokstäverna. Som man ser här. Och nu kan vi markera hela texten och så delar man upp. Dela upp slingan. Så han inte tror att det är bara en. Nej, men det har han fortfarande. Var det på avgruppera? Där har vi. Nu har vi fått loss B liksom här. Om vi nu vill, då kan vi flytta upp B lite så här. Ja, och leka lite med texten om man säger så. Och sen kan vi ju, ja, vi kan flytta, vi tar bort den där som störande objekt. Om jag markerar alla de här och så flyttar vi på dem lite åt det hållet. Och det där flyttar vi dit. Och sen kan vi dubbelklicka på det där för att till exempel Y kanske har ramlat om guld eller något sånt där. Och den där stackaren har kommit upp och ner. Så det kan man ju experimentera med och göra hur man vill. Och det finns ju naturligtvis kan man ju markera dem. Nu har jag visserligen gjort om de här till en slinga. Så nu är det ju inte text i den bemärkelsen utan det består ju av en slinga nu istället för varje bokstav. Och där kan man ju byta färg på dem om man vill det. Men ja. Men om vi då är det ju som sagt bra med de här backa-knapparna. Då kan vi backa tillbaks där vi var. Här var det väl. Ja, här är det en hel textrad då. För typsnitt finns det ju. Det finns ju typsnitt på de här som. Alltså. Nej, vi har delat upp dem här. Där har vi i alla fall. Om man markerar de här nu så har vi ju, det är ju som i alla andra program. Man kan ju välja en massa sådana här andra, vad heter det, typsnitt. Om vi tar en där istället till exempel så blir det ser ut så här då. Och man kan markera det och man kan dra ut dem så de blir väldigt långa eller ja, hur man vill. Så ja, det är väl bara att gå in och rita. Det är ju omöjligt att visa allting så här på en gång, men det finns oändligt mycket att göra och greja i det här. Inte minst med de här, om ni har sett den här Nisse som jag hade med som en liten medhjälpare här. Så har jag gjort sådana animationer. Och det är som ni vet en sån där tecknad film. Det består vi av med en massa bilder. När de gör en sån där Kalle Anka-film så går det åt tusentals bilder. För varenda rörelse han gör. Men sådana grejer kan man ju göra här om man lägger ner lite tid.
man gör liksom en gubbe och sen flyttar man armen lite och tar en bild där. Och så flyttar man armen lite till och tar en bild till. Och sen får man ju lägga in det där i ett bildredigeringsspel då. Program. Men ja, det var väl, vi får väl ha någon fortsättning kanske i det här för den som är intresserad. Så ni får väl gärna skriva i kommentarerna om det ni vill se mer. För man kan ju otroligt mycket. Men gå in och ladda ner det på Inkscape så kan ni besysselsätta ett tag. Annars så får ni ha det bra, så hörs vi. Hej! Det var allt för idag. Hej!